Du bjöd publiken på ett kyligt mål ikväll. Hur beskriver du målet? Vi får en fin backen passa av Lundin där, så riktigt väl på tankarna att göra den gamla vanliga som jag brukar i 20 då, som aldrig går in, men den här gången gick den in. Det var skönt. Hur kom du på tanken att göra ett sånt mål? Ja, sitter vid ryggmärgen och testar några gånger, men det var skönt att det gick in den här gången i alla fall. Hur ser mer det matchen övrigt? Det är en godkänd insats av oss. Inför lördag måste vi verkligen höja upp oss. Mycket tuffare motstånd då, så det är godkänt. Vinst. Apropå Frölunda, hur känns nerverna och hur går tankarna inför Frölunda på lördag? Nej, men jag tror hela laget är laddat, så vi ska dit och köra och ta 3 poäng. Grattis till segern och tack så mycket. Tack.